Start nu, nu spelar ni in här faktiskt. Ja, jag tror jag gör det faktiskt. Nice. Alltså Albin, man hör det, allting där. Det är också skrik. Men skärp er, okej. Okay. Ja, men kan jag få göra ett intro eller vara tysta? Vill du se en av vår lobby? Man kan inte göra ett intro utan vara i lobby. Hej allihopa, dags Fortnite. Vi kör. Jag kan livestream också. Men alltså idag Gå live på Instagram snälla. Nej, på Twitch. Jag bara live, vi går live. Nej, men gå med live på Twitch. Idag ska vi spela lite Fortnite. Vi har med oss Bluedig, Stålfilip och Alesta. Ja, om du måste när du säger. Men jag kan inte göra om, jag kommer inte klippa. Den här kommer gå direkt upp. Ja, men okej, men vi gör om den en gång till. Du säger vårt namn och sen när du sagt vårt namn säger vi bara tjena som man vet som ja. Nej, jag har en bättre idé. Jag säger typ så här, ikväll är vi med oss och då börjar Albi bara jag Bluedig och sen du säger. Okej. Ja, vi ska spela lite Fortnite och idag har vi med oss Bluedig, mig, Albin. Ja, det är Filip här. Vi har någon kvar. Albin! Fan, så förstör jag hela in. Ja, men vad fan. Ja. Ursäkta, Albin. Alltså, jag måste komma långt här gamet också om det ska bli kul. Nej. Snäger ju med farsland, tar du längre? Visste det något eller? That's crazy, I was actually talking to Johnny. I love that guy. Wow, who could it get? Gosh! Missade jag något eller? Men herregud, det visste inte sant. Vi spelar in det, vet du? Vad fan latchar ni på mitt hus? Är det jag som är bergakonungen? Alve, vad är det du inte förstår? Det här huset var ju värdelöst. Ah, jag fick inga vapen alltså. Jag skulle, vet ni, har ni några vapen till mig eller? Jag har ju inga vapen. Ja, jag kommer. Erik. Men jag har inga vapen. Jag behöver hjälp. Jag behöver lästa, han blir jagad. I need help, two guys on me, weapon. Nej, vad spring inte till mig då, du dum huvud. Jag har inga vapen. De har inte sett mig. Varför? Jag är död. Please. Jag kommer till er. Dudes, help dudes. Boom. Jag kommer, är det lugnt? Jag sniper. Alltså jag har ju ingen vapen alls. Flippy boy, har du någon vapen åt mig? Ge mig något att döda mig liksom, så är det lugnt liksom. Sniper, okay. Oh jävlar, där är han ju. Döda då. I don't have a weapon. Men kom igen, Phil. Nej, mannen! Hjälp mig, Albe! Det är en kille här bakom, så chilla hårt här du. Mannen, har ingen vapen? De visste, vad fan, ja du snackar inte med mig. Alve! Ska vi turna på han tillsammans? Hur kul har ni tre varit? Oh my god! 16 meter inte alls. Han är ett låg. Ska jag attackera han bara? Han. Fick han, nice. King du. Han har en pistol där. Jag kommer, team, I'm coming team. Jag ser honom där borta i ögat. Okej, han ser honom i ögat. Han sitter vid den här bänken. Bänken, skittaken. Alltså jag, när jag skrattar på det så hostar jag. Jag ser det smaka blod i halsen. Nice. Ah, jag kommer där. Team, oh nej, team.